Tjenixen allihopa! Tja! Nu är det dags för en efterlängtad video som vi har fått mycket frågor om. Och det är, ja men all vår ridutrustning, både till hästar och oss. Mm. Vi tänker att vi skippar tecken. Vi kan ju visa grimmor för det har vi inte så många utav. Nej, precis. Och vi tänker att vi skippar ridkläder, men däremot så ska vi visa det som vi har när vi rider i. Mm. Alltså typ stövlar och hjälmar och lite sånt där. Ja, annars hade ni fått se typ 10 par mjukisbyxor, ja, och typ 5 par ridbyxor. Ja, precis. Och det här kommer då bli en väldigt oredigerad video där vi visar så som det ser ut nu. Allt är oputsat, eller det mesta är oputsat, ja, i alla fall. Så som det ser ut i vardags för de flesta hästmänniskor. Men Anna, ska vi ta och börja med våra sadlar? Det gör vi! Hej och hå! Krabbgångs-Anna! Men vad har vi här då? Det här är Tages sadel och det är en Prestige Versailles. Den billigare modellen skulle jag säga, för det är inget så här exklusivt kalvskinn. Jag köpte den här 2013 tror jag. Ja, 2013 tror jag, så att jag har ju haft den ett bra tag nu. Trivs jag ändå hyfsat med den. Dock är den 17 tum, för hon som provade ut sadeln sa att Tage kan inte ha någon större sadel för han har så kort anläggningsyta. Så kanske att den är lite för liten för oss. Men vad fasiken, det är liksom inte hela världen. För den är ändå ganska, som ni ser, den är ganska platt. Så att det inte är så att det stör. Och det, jag får ju inte bakvalvet i rumpan eller något sånt där. Det är nej, mest att jag känner att jag hade kanske trivts lite bättre med en halvstorlek större. Ja. Och inte så där superstora knästöd på denna. Egentligen en ganska basic sadel, men jag tycker den är helt ok och jag tycker den är fin. Mm. Och stigbyglarna som är på, det är sprängerstigbyglar. Ja, jag hatar dem. För det är typ något gummi, alltså fyra olika gummin eller vad det nu är. Mm. Som ska ge bra grepp, men jag tycker det är det sämsta greppet jag någonsin har med. Ja, det blir lite glidigt. Näst på tur är Fokus hoppsadel, och från början så hade ju inte jag någon hoppsadel till honom, utan körde lite bomarbete i dressyrsadel, men jag kände efter ett tag att nej, nu behöver jag faktiskt en till honom. Det är en Pessoa Amo. Gillar den. Tror inte att det är något, det är nog inget kalvskinn i den, men det är något sånt här greppläder. Så jag tycker att man får ju bättre grepp i den här än Tages sadel. Det är flyttbara stöd, vilket jag alltid varit lite så här. Nej, gillar inte. Men faktiskt bra, man kan ju lägga stöden precis där man vill ha dem. Och jag har de lite större stöden, men de är inte stora för det. Och så finns det även ett där. Den här är 17,5 så den passar mig väldigt bra. Tycker den är fin med lite vita sömndetaljer och sådär. Och till den här sadeln så har jag, ja, för det första ett par JH Collection stigläder som jag inte tycker om. För de är så himla sega att dra ut. Och typ omöjligt att få tillbaka på sadeln. Och ett par extremt leriga texture wraps. Och jag älskar de här. Ja. Lite gnissliga bara. Men ja, det går nog att åtgärda med lite olja eller någonting. Ja, det här är ju våra favoritstigbyglar. Ja. Och de, man får så himla bra grepp i dem. Vilket gör att man får ett bättre skänkeläge. Och känner sig mer stabil med skänken. Och sen så du kan ju visa själva säkerhetsstigbygeldelen, Anna. Och själva säkerhetsdelen, det är den här. Och den bara tippar ut så här. Och jag har ju haft ett par soft up stigbyglar tidigare. Men problemet med dem är att de går liksom inte att flexa så mycket här nere. De är ganska hårda ned till. Och så är de mjuka först här uppe. Mm. Men jag menar, då ska man ju trilla av med foten här uppe. För att de faktiskt ska hjälpa. Ja. Men här så är de liksom lätta hela vägen. Förutom precis här längst ner där de har en spärr då naturligtvis. Mm. Så att man inte bara, ja, trillar ut med foten helt, ja, precis. De är mycket säkrare än soft up skulle vi säga. Ja. För det vill vi inte ha med tanke på hur många som har fastnat i dem. Nej. Och de här stigbyglarna finns ju, eller vi har ju köpt dem på vår egen webbshop, Hästhuset. Mm. Så vi kan länka det i beskrivningen. Men Anna, nu är det väl dags för din favoritsadel antar jag. Ja, alltså jag får ju säga det. Av mina tre sadlar så är det här min absoluta favorit. Och det är dressyrsadeln som i huvudsak är fokus. Men den passar även på, ja men både Tag och Boppen har jag haft den. Och Bella funkar jag väl på, men du trivdes inte riktigt där. Nej. Nej, så det beror lite på hur hästen är formad. Men det är en Equipe Olympic. Nej, vad heter den? Jo, Olympia. Olympia. Det är bra att jag ens vet vad min sal heter. Equipe Olympia heter den. Och den här är i kalvskinn. Lite mer exklusiv. Oj, jag har dratt upp de här för att salenbraget ska komma på ordentligt. Stigbyglar från Sprenger. Jag är ingen sån här som bryr mig så mycket om hur stigbyggen ser ut egentligen. Nej, men det här är en annan modell än de som du visade förut. Ja, för de andra är ju lite bredare och med det här specialgummet som skulle vara så fantastiskt, men som jag inte gillar alls. Så du gillar de här bättre? Ja, även om jag tycker de här är OK. Men nu
Jag vet inte om det beror på att jag blivit lite mer stabilare i sitsen. För tidigare så har jag känt bara, när jag suttit i dressyrsadeln, att jag bara tappat stigbyglar hela tiden. Och, men nu så gör jag inte det längre, så någonting har väl förändrats i min sits. Och stigläder vet jag egentligen inte heller vart de är ifrån. Nej. Men de här är bra i alla fall, de är inte så där sega. Och det ligger en padd under den också, Anna. Yes, och det är en vanlig fårskinnspadd av dressyrmodell som har correction delar som jag kan visa. Ja. Oops. Och det är helt enkelt att man kan öppna här, ni ser i den här kanalen. Så kan man öppna och lägga in antingen fyllning här fram eller här bak vid behov. Mm. Men just nu har jag ingen fyllning i. Och det med kanal under, vilket vi har på alla våra fårskinnspaddar, gillar väldigt mycket. Den här från Mattes, hur man uttalar det. Då är det dags för den snyggaste sadeln av alla. Oh ja, det här är då vår äldsta och mest sletna sadel som vi köpte samma år som vi köpte Bopper. Och det är en Lippo Marcello heter modellen. Och det är inget kalvskinn eller något på den här, utan den här liksom lite mer, vad ska man säga, glatt i själva lädret. Men jag har alltid gillat den här sadeln väldigt mycket ändå, får jag säga. Här ser ni dess skönhetsfel. Mm. Men det är ju ingenting som påverkar själva ridningen, så det spelar egentligen ingen roll. Nej. Och sen så kanske man inte ser det så tydligt, men den är typ lite grön i lädret också. Ja. Och det här är kids. Varför man ska hålla in sadlarna? Sadeln, alltså den har inte jättemycket stöd heller. Men jag tycker ändå alltid att man har suttit väldigt stabilt i den. Man får en ganska bra position i den överlag. Stigbyglarna, återigen ifrån Spränger. Sådana som det var på Annas dressyrsadel. Och ja, jag tycker de är, alltså jag gillar dem, men inte lika mycket som täckstigbyglarna helt enkelt. Och under Boppens sadel så ser ni också att det ligger en padd. Och det här är bara en vanlig fårskinnspadd ifrån Mattes. Och sen så har vi även ganska nyligen köpt en correction pad från Acavallo som också finns på hästhuset, vår shop. Som vi helt enkelt lägger in här i bak på sadeln för att den ska höjas lite så den inte hamnar i bakvikt. För nu är han ju 23 år och han har ändrat en del i kroppen sen han var 13 och vi köpte sadeln. Så då får man anpassa det lite grann helt enkelt. Och då är det då dags för vår sista sadel och det här är då Bellas sadel. Och det är en Equip Expression. Och jag gillar den här sadeln väldigt mycket. Den har kalvskinn i sitsen här. Och här framme vid knästöden. Och då är det lite extra grepp där. Och den här sadeln, den har egentligen inte heller speciellt mycket stöd. Utan ni ser det är en ganska, liksom, ganska lite stöd här. Så jag tror att vi får helt enkelt inse att vi gillar att känna oss lite friare vid rider, eller vad tror du? Ja, men jag tror egentligen att det är det bästa. Fine, på min dressyrsal så är det ju mycket stöd. Ja. Men just när det gäller hoppningen så kan det nog vara bra att vara lite mer fri. Ja. Och det här är också vår enda bruna sadel, ska tilläggas. Det var enda bruna sadel. Hade inte tänkt köpa en brun sadel egentligen. Men det var den som passade, så då fick det bli den helt enkelt. Har ingen aning om vart stigläderna är ifrån. Men det här är nog mina favoritstigläder av dem som vi har, får jag säga. Mm. Och stigbyglarna, ni ser ju, det är våra favoriter ifrån Tech. Ni ser att det ligger en padd under Bellas sadel också. Och den är utprovad tillsammans med padd. Alltså egentligen så kan man ju rida henne utan padd också. Men jag väljer att rida med padd för att kunna forma sadeln lite så att det ska passa henne ut efter hur hon musklar om sig. För hon har ju precis som under Fokus dressyrsadel bara, så har hon en padd där man kan antingen bygga upp den i bak eller i fram. Och vi har fått anpassa det lite i olika perioder beroende på hur hon har sett ut i kroppen. Och sen har hon också sitt favoritschabrak på sadeln. Eller hon bryr sig inte om vilket schabrak hon har. Men det här är vårt favoritvardagsschabrak ifrån Active Mineral. Och de har så himla bra passform. Och dessutom så har de väldigt bra kvalitet också. Vi använder ju de här i princip varje dag. Mm. Och de ser fortfarande typ nya ut. Även här vid salgården där man gnider loss med benen så är de fräscha och fina. Ja, så de kan vi verkligen varmt rekommendera. Okej, Anna, då är det dags för alla våra magplattor / sadelhjulare. Yes, när vi ändå är inne på sadlar så kan vi ha tillbehören till det. Och Tage, han har bara en sån här luddhjul från Kentucky. Tycker den är väldigt bra. Har liksom inget ont att se om den. Enkel också för att bara slänga in i tvättmaskinen när den är svettig. Till Fokus så har jag Tages gamla magplatta. Jag kände väl lite att
tagarna behöver inte ha någon magplatta, så att då kan Fokus ta den här. Jag skulle behöva en mindre sadel faktiskt, för att den här går liksom väldigt högt upp på båda sidor om min sadel. Och det blir lite knöligare och spännande när man kommer högre upp. Ni vet när den här flärpen är i vägen och sådär. Så kanske att jag kommer behöva byta ut den här så småningom. Till Fokus dressyrsadeln så hade jag först bara en vanlig sadelgjord från, om typ man ändå kommer ihåg det. Globus kanske eller något sådär. Ja, något sådär. Alltså en vanlig billig eller vad man ska säga. Sen så sa sadelgjordproven att vill du så kan du få testa en sån här sadelgjord, när jag provade det för det var nog typ ett år sedan. Och jag bara, ja men visst, jag kan ju testa den ändå här och provar. Och kände väl att, ja men den här verkade ju vara mycket bättre än den jag hade. Och dessutom så behövde jag en längre sadelgjord, så att jag passade på när det var lite rabatt, men den här är ju snordyr. Mm. Men det jag gillar är att den fördelar trycket väldigt bra med den här koppen, eller vad man nu ska kalla det, som sitter på magen. Den är ful, tycker jag. Jätteful. Men den så syns inte ändå. Nej, men det spelar liksom ingen roll. Men den är från Prestige i alla fall och kostar typ 3 och 7. Men jag fick den för ett bättre pris för att jag hade lite rabattkod, som tur var. Ja, och jag brukar skämta att Fokus är världens mest bortskämda häst som får en sadelgjord för 3000. Till Bella så har vi förstås en brun magplatta, eller förstås egentligen, vem bryr sig? Ja. Men vi var i alla fall tvungna att köpa en större sadelgjord till henne, för att ja, men Bella hon är ju väldigt djup i sin bål och dessutom ganska så grov, och sen beror det lite på hur lång sadeln är, vad man ska säga. Så den här är storlek 150. Mm. Jag var till och med tvungen att googla och hitta någon så här typ plojvärmshop som hade något jättelustigt företagsnamn, och jag bara, har ni, får vi se om det ens kommer något sadelgjord. Men den kostade väl typ 800 spänn kanske, ja. Fick du i födelsedagspresent på ett år. Ja, jag tror det. Så tack för den, annars hade det blivit lite jobbigt för Bella att hon skulle knö på sig en för liten sadelgjord. Ja, men det är ju omöjligt när den knappt går runt. Ja. Och sist ut har vi då Boppes sadelgjord som är från John Whittaker. Väldigt stilren, fin, med vita sömmar. Och jag gillar egentligen att det här är dolt, det är ju sån här som man kan fästa. Och nu har vi ändå ingen gäddtyglar på honom, men jag gillar ändå att det är dolt. Jag tycker det ser snyggt ut när det är så här. Jag håller med. Och det sista sadeltillbehöret som vi har som är lite mer läderaktigt, det är då Bellas förbygel. Och den är brun. Jag köpte den på Elmia Horse Co för, om det var väl samma år som jag köpte Bella, så 2018 då antar jag. Och jag har ingen aning om vad det är för märke, för det var ju bara, jag gick in i en monter som jag knappt heller visste vad det var för butik, och så köpte jag den. Men jag gillar den, jag tycker att den är snygg med fina fluffdetaljer, fina lite ljusare detaljer, och den har femvägsfäste, eller vad säger man? Fempunktsfäste. Fempunktsfäste, precis, och det gillar jag, för det känns som att det blir en trevlig tryckfördelning helt enkelt. Och anledningen till att hon har den här, det är ju återigen, hon är byggd på ett lite speciellt sätt. Hon har väldigt stora bogar, stort bröst. Och därför så rekommenderade vår sadelutprovare att vi skulle ha förebyggd på henne i hoppningen. Just för att sadeln ska ligga så stilla som möjligt. Då är det dags för något som har varit lite av ett beroende för mig och Emma. Och det är schabrak. Och ni kanske bara, åh herregud vad schabrak. Men jag kan tillägga att det får plats, ja men jag tror det är max 4 i varje back. Och det är ju inte ens fullt i alla. Så att, don't you worry guys, det är inte så att vi har typ så här 500 schabrak. Men nu tar vi och visar dem. Då tar vi och öppnar första backen. Och här hittar vi då ett dressyrschabrak ifrån PS-erna. Mm. Tycker de har väldigt trevlig passform. Är väldigt stabila och snygga. Så att PS-schabrak gillar vi ju. Mm. Vad är det för färg på den här banan? Är det seagrass tror jag. Mm. Gillar. Och jag tycker att Fokus är så snygg i det. Och här har vi ett dressyrschabrak ifrån Lauria Garelli. Orange med bruna detaljer. Lite mer utstickande än flera av våra andra schabrak kanske. Och här har vi ett till riktigt snyggt dressyrschabrak från Ekito. Marinblått med rosa detaljer och lite bling. Och det här får jag säga att det tycker jag är jättefint. Och vi tar väl och fortsätter på dressyrschabraksspåret då. Det här är från Equestrian Stockholm. Är mörkt, mörkt marinblått skulle jag säga, med vita detaljer och lite ljusare marinblå passpål. Och här har vi då ett dressyrtävlingsschabrak från Christina Sport. Vitt med lite silvriga och blingiga detaljer. Och fun fact, vi var ju helt galna i Christina Sport för typ 5-7 år sedan kanske. Gud ja. Ja, så det här är en av de
erövringarna så att säga. Ja, och grejen att det här är så slitet. Alltså den här kanten var så otroligt blingig när vi köpte det här. Plus att det, oj nu smutsar jag ner lite grann också. Plus att det börjar bli så himla urtvättat och sladdrigt. Mm. Så jag skulle verkligen behöva köpa nya dressyrschabrak som jag kan tävla med. Och sen så har vi ännu ett dressyrschabrak. Det här är från BR i en härlig klar turkosblå färg. Och vi kan rekommendera schabraken från BR för de är väldigt prisvärda och har ändå en bra passform. Och de här schabraken finns också på vår shop Hästhuset ifall ni är sugna. Och här har vi ännu ett schabrak från PS. Väldigt fint gammelrosa schabrak med lite beige detaljer. Jag vill säga att den här färgkombinationen är en av mina absoluta favoriter. Och ett till schabrak ifrån Equestrian Stockholm. Och jag får säga att schabraken ifrån Equestrian Stockholm och PS är ju ganska lika varandra. Men de från Equestrian Stockholm har ju såna här fläpar som man kan fästa i sadeln också. Vilket jag själv tycker är bra. Då är det dags för alla hoppschabrak nu då. Och först ut ett från Christina Sports. I en snygg brun kombination med gulddetaljer. Tycker det här är riktigt läckert. Ett från Ecke Fashion som var våra vardagsschabrak innan vi fick hem de här fina Active Mineral schabraken. Och de här är faktiskt väldigt bra och de brukar komma till mässan i Göteborg. Ännu ett schabrak från Lauria Garelli och det här är ljusblått med bruna detaljer istället för orange med bruna detaljer som vårt dressyrschabrak är. Och det här schabraket är ju en gammal favorit, Anna. Verkligen, det här är också från Christina Sports och alltså det är så jäkla snygg färgkombination tycker jag. Det är verkligen knallblått med silverdetaljer. Och nu tänker ni, har inte de redan visat det här schabraket? Men nej, för vi var tvungna att köpa ett hoppmodell också. Alltså det här schabraket är så nära perfektion man kan komma tycker jag rent färgmässigt. Så vi köpte ett i hopp och ett i dressyr. Näst på tur är ett lite utstickande schabrak från HB Polo. Och det här fick jag gulligt nog av en kompis när jag hjälpte henne lite grann. Och jag sa att jag behöver inte ha något. Hon bara, du kan ta det här schabraket. Jag bara, okej. Tycker det är väldigt fint. Det är liksom brunt i grunden. Men med en massa silverstickningar kan man säga. Så att det liksom ser lite bronsaktigt ut. Ännu ett schabrak från Ecke Fashion. Och det här är med en riktigt blingig kant. Och hur fint är detta? Tycker det är väldigt stilrent, härlig ton på det röda. Och ja, simpelt men bra. Ännu ett Christina Sports. Det här är svart med silverdetaljer. Enkelt och matchar det mesta. Faktiskt vårt enda Ecke-Line schabrak. Mycket bra kvalitet på de här får jag säga. De är väldigt stadiga i själva liksom tyget och fyllningen. Gillar de här jättemycket. Och det här köpte jag begagnat av en kompis ihop med en huva som matchar. Sist ut bland alla våra, ja vad ska man säga, tävlings- och träningsschabrak är detta från Christina Sport som är marinblått och orange. Och jag tycker att den här färgkombinationen är så otroligt snygg. För det är liksom, det är stilrent med det marinblåa men det är ändå något kul som händer med det orangea. Mm, och förr i tiden var vi ju lite pannbandstokiga också. Så då när jag tävlade så körde jag på det här schabraket till ett orange pannband. Vi har till och med det pannbandet kvar. Ja, vi har det. Jajamän. Oj då. Och här ser vi då vår enda huva som vi har. Och det är den som matchar till Ecke-Line schabraket. Gillar den här huvan väldigt mycket. Jag tycker den är väldigt fin och sitter ganska bra. Men det är klart att på Bella så har den ju inte suttit så bra. För hon lyckades ju typ få av den. Ja, hon gillar inte den. Nej. Huvan, men den har suttit desto bättre på boppen. Och fokus, vi har tävlat resyr den här någon. Ja just det, då har du. Ja. Och nu till våra två vardagsschabrak. Ja, vi har ju givetvis fler i samma modell då. Och det här är som sagt från Jackson med Active Minerals logga. Gillar väldigt mycket, det är liksom stabilt och inga krusiduller. Det behöver nog tvättas, har använt ett tag. Ja. Och det här har vi ju som sagt även i allround-modell. Så alla hästar förutom en har detta på sina sadlar. Och det enda schabraket som jag använder utöver det är ett PS-schabrak. Som är svart och simpelt och dammigt. Då är det trendsdags. Jajamän, och vi börjar väl med det allra mest fancy som du väl köpte begagnat, Anna. Ja, och jag tror att jag på riktigt köpte det här för 30 spänn. Mm. Men det var ju bara för att du skulle ha något att ha ditt bettlösa på. Ja, precis. För jag ridde Bella på bettlöst ungefär 2 gånger i veckan. Så då var jag tvungen att ha lite trendsdelar till det. Och här ser ni mycket fint rosa noslund. Sen så har vi LG Bridal som det här bettlösa heter. Och så sitter väl det ihop med bara lite sidostycken och pannband och
nackstycke. Mm, för 30 spänn. För 30 spänn, ja. Och ett par tyglar som är vävrid, men de är väldigt, väldigt stela. Och har dåligt grepp, så de här tyglarna är inga favoriter kan jag säga. Och då är det då dags för Tages träns, och det är från GNX. Och seriöst, det här tränset är så mjukt och härligt. Ja, men alltså jag har aldrig varit med om ett så mjukt träns. Det är så mjukt och fint i lädret, och man vill bara nästan gosa in sig i det för att det är så himla mjukt. Och Tage, han har också en sån här klinkers pannband. Hörde det till tränset, Anna? Mm, gjorde det. Jajamän, och så även nosgrimman, otroligt mjuk. Vi rider ju aldrig med snokrem, så ifall nosgrimmen ser ut så här, så tar vi helt enkelt bort snokremen och bara rider med nosgrimman engelskt löspänn. Tage, han rids på vanligt tredelat bett med rörliga ringar. Väldigt små rörliga ringar som vi ser. Mm. För att det passar honom bäst helt enkelt. Och han har också vävryggtyglar, men de här är mycket mindre än de andra och behagligare att rida med. Och här har vi då Boppens träns, och jag kan i ärlighetens namn inte säga vart det är ifrån, för det är ett riktigt ihopplock av flera olika träns. Men pannbandet är i alla fall ifrån Kyro, vilket vi är väldigt nöjda med. Det är fint med ett litet, ja, vad ska man säga, vardagspannband som är där, lite utstickande. Nosgrimman, den är faktiskt platt, så det här tränset är väl lite mer hoppinriktat skulle jag säga. Men också mjukt och fint i lädret. Även Boppen rids med ett vanligt tredelat bett med rörliga ringar, men hans ringar är större som ni ser. Och han går också väldigt bra på just den här typen av bett. Här har vi ju det mest komplicerade tränset, Anna. Ja, men lite så. Det här är då Fokus träns, och han gjorde sönder sitt träns när vi var iväg och tränade. Var det innan bilen? Ja. Ja, det var det. Så förra år, slutet på förra året någon gång, så bara han pajade sitt träns. Så då köpte jag ett huvudlag från Höks. Det är detta med sidostycken. Och då medföljde ingen, vad heter det, pann? Nej, så heter det alls. Käkrem. Så det har jag köpt en lös från Piece of Sweden, som jag inte har på just nu, för det behövs ju inte när vi inte tävlar. Och sen också köpt ett pannband som går att öppna och stänga, så man kan fästa käkremen i. Förhoppningsvis jag inte ens testat det. Sen så har han ett bett från Fagerbits. Och det här är i modellen Julia, just det. Och det går han väldigt bra på. Och som det vi ser, så har jag ju bara tyglar till det just nu. Det här är ett par bridongtyglar från Höks. Tycker det är ganska gött att rida med så tunna tyglar, men jag kommer nog byta till lite tjockare lädertyglar när vi är helt trygga med detta. Men ibland så kopplar jag ju även på, det här är ju vårt bettlösa alternativ som är med det, LG Bridle. Men jag köpte en sån här lös nosplatta från Piece of Sweden med fluff, för han fick skav av den nosdelen som var, så han har typ fått så mycket skav, så nu har han nästan en liten rosa fläck på näsan. Tackar. Och invändningen på bett går väldigt bra med Fokus, roligt nog, så snart kommer jag att byta ut det här, så han slipper ha liksom två bett på hela tiden, till en nosgrimma som jag hade, ja, men till det tränset som han gjorde sönder. Och nu till det sista tränset, som är Bellas, ett brunt från John Whittaker. Vi får väldigt mycket frågor om det här, vet jag. Det är många som tycker att det är snyggt, och det är väldigt fint med lite bredare pannband, höll jag på att säga. Nackstycke. Det var väldigt högt att kolla på vad saker och ting heter idag. Platt nosgrimma, sådana här krokar till sidostyckena för enkelt byta av bett. Och det är ganska smidigt, för det gör du ju ganska ofta. Ja. Och hon har på sig ett Fagerbits i modellen Carl, som det är just nu. Och tyglar är någonstans ifrån, som vi inte vet. Men de här gillar du väldigt mycket, va? De gillar jag jättemycket. Mm. De är lite korta för henne dock. Ja. De är i storlek full. Hon skulle nog behöva typ någon blandning mellan full och X-full. Ja, och de här är med läder på utsidan och gummi på insidan. Mm. Och då tänkte vi bara ta och visa de betten som inte sitter på tränsen just nu, men som vi använder eller har använt. Och det här är från Fagerbits också. Och det är i modellen Oscar. Och det här har jag till Bella när jag hoppar. Och innan jag hittade Oscar så red jag med Bombers Happy Tongue på Bella i hoppningen. Men alltså, hon gick helt okej på det. Men jag tyckte att hon blev för stark på det. Så det här använder vi inte alls längre faktiskt. Även om jag tycker att det är ett bra bett, men har hittat något som passar Bella bättre nu. Och det här är ännu ett bett från Fager som heter Alexander. Vårt enda från Fager som har rörliga ringar. Men istället så har den en sån här grej här som gör att den då blir nästan lite som fast. Fast bara lite rörligare. Och det har ridit med på Bella. Har du ridit med på Tagen någon gång? Ja, jag tror det. Och han gick väl ändå bra på det. Men jag kände liksom ingen större skillnad. Han är ju väldigt okomplicerad i munnen, ja, så att säga. Ja, precis. Så det här varierar jag på ridningen med Bella ibland. Och här har vi ytterligare ett bett ifrån Fagerbit som heter Frans. Och ni ser att det är ett rakt bett, fast
Det är lite upphöjt i mitten så det blir som tungfrihet. Och sen så har vi två stycken bettringar till det också. Och du har ju ridit lite med det på fokusarna. Mm, men jag hittade ju sen, Julia heter det va? Ja. Ja, som passade bättre. Så att det här rider jag inte på just nu. Nej. Och nu är det då dags att visa benskyddarna. Jajamän, och det har vi här i våra lådor. Alltså jag ser här, jag måste verkligen städa och rensa och tvätta och greja. Vi har boots längst till höger. Sen har vi dressyrskydd, en lapp som sitter lite på sniskan här. Och senskydd och strykkappor. Och sen så har vi också benlindor där och tävlingsskydden där. Och så är det våra barfota boots. Så vi tar väl och kör igång alla skydd och hovboots och allt vad det nu är. Först ut en mycket ren boots. Jag vill bara påpeka att det är klart från tusan att de inte är sketna på insidan. Det är ju där det är viktigast. Men som det ser ut just nu så är det ganska giggigt ute så de blir väldigt lätt smutsiga. Och de här ska åka in i tvättmaskinen snarast. Men de här är från Protector med en sån här luddkant. Tycker de är väldigt fina. Nu börjar de kanske bli något slitna. Men jag vet att de kostar inte särskilt mycket och passar till typ allt. Att tillägga också, när det gäller boots så har vi gummiboots också, men det har inte vi behövt använda den, för vi har inte behövt ha broddar än. Alltså hur galet är det? Det är februari liksom. Men nu till dressyrskydd. Jag har ett set med fyra stycken från Horse Guard. Gillar, men de är kanske lite i minsta laget till bakbenen på både Focus och Bella. Mm. Passar bra på Tage och passar bra på frambenen på de flesta, men kan bli lite i minsta laget. Men då är det ju tur att man har ett annan sort som heter Event. Och de här har lite dålig koll på vad de egentligen kostar, för jag vet att vi köpte dem av en klubbkompis. Men de här är också väldigt bra. Typ samma liksom kvalitet och skydd och sådär. Så de funkar väldigt bra. Sen så har jag också ett par Catago skydd som är bara vanliga svarta utan något ludd, vilket ju är bra om man dels inte vill smutsa ner fårskinnet eller typ sommar halvåret när man inte vill att det ska vara luddigt och svettigt på dem. Och nu till senskydd och bakstyrkappor. Och här har vi ett par riktigt rena och vita som är från Verdus Olympus. Som vi har till Tage, de är i storlek medium så de passar bara honom i princip. Fokus kan väl ha dem, men ja, han passar bättre i storlek large. Ett par skydd som vi fick med till Bella som är i storlek X full, för att de sa att ja, hon har ganska så grova ben så att de här passar bra. De är från Horse. Perfekta till Boppen som har gigantiska ben. Ja. Sen har vi ett par Eskadron, svarta, vanliga, funkar bra, ett favoritmärke när det kommer till benskydd faktiskt. Sen så har vi också ett par benskydd som är bruna, det kanske inte syns så tydligt i kameran. Men de här är också en riktig favorit för att de är väldigt, jag kan ta och visa, de är inte så stumma. Många skydd kan ju vara liksom stumma i själva omkretsen, men de här är väldigt liksom stretchiga så här. Så de passar väldigt många olika tjocklekar på ben och det tycker jag är superbra. Mm. Och de här finns också på vår shop. Till benskydden så har vi också matchande strykkappor ifall det skulle behövas. Nu är det sällan några av våra går med bakstrykkappor, men ibland så kan man vilja ha det. Även ett par till eskadronskydden och så har vi ett par Veredus Young Jump till vår Young Tage på 20 år. Tant Agda fick ont i benen så hon fick sätta sig på en pall istället. Nu till benlindor och paddar och sånt. Det här är paddar från BR. Tycker de är superbra verkligen. Ja, nu har ju inte jag tvättat dem heller. Jag lindar inte benen så himla ofta. Men jag tycker det är så himla bra för att man kan rulla den liksom på benet så här. Och så fäster man med en liten cardboardgrej där. Och det är så himla smidigt för då behöver man inte hålla på och ska hålla i padden och så på med lindan. Och ja, som sagt, jag som inte lindar så ofta har ju inte riktigt den rätta knycken än där kanske. Jag har också ett par, eller ja, jag har ett set med paddar från Mias. Också himla trevliga tycker jag. Inget att klaga på där. Sen så har jag ett par rosa benlindor från Piece of Sweden. Som matchar både det schabraket från Piece of Sweden. Men också Ikito schabraket med den rosa kanten väldigt bra. Smidigt när man kan matcha till flera tycker jag. Sen har jag två olika set med benlindor från BR. Och det här är lite ljusbärston så det matchar ju bland annat det som är seagrass, som jag menar att det heter. För den har också en bärskant, men det matchar ju mycket annat. Typ som ja, men våra dressyrschabrak och sånt. Som och de lite rosa schabraken med bärskant. Ja, om man nu vill ha fräscha lindor istället. Sen så har jag ett par marinblå också, även de från BR. Är det dags för finskydden nu, Anna? Jajamensan, alltså vi föredrar ju ändå att försöka inte ha 1000 olika trends och jordar och sadlar och sånt där. Och
bara för att vi tycker att det är onödigt. Men vi har lite finskydd, för det blir ju ändå att det sliter ganska mycket på dem. Så först ut så har vi ett par dressyrskydd från Ekito. Och de här fyndade jag, det måste ju varit förra GOS då. Ja, det var det. Kommer inte ens ihåg, men det var typ så 100 kronor paret eller någonting. De är väldigt fina. Det som de såldes billigt för är att de är så himla... Alltså cardboarden är lite dålig, den är inte så himla spänstig, den är väldigt slapp. Men passar ändå Tage och Fokus väldigt bra, som ju i huvudsak har de här. Sen så har vi två par olika set med värdeskydd. Men det vore ett nämn på, så de här kommer vi aldrig att sälja antagligen. Nej. Om det inte finns någon Älvstrand där ute. Som vi köper dem. Ja, men de här skydden passar så otroligt bra till de rosa schabraken från PS. Så det är en himla snygg kombination, speciellt på Bella som har brun sadel. Sen tar vi också matchande bakskydd till dem. Nu får hon ju använda dem dessutom, för nu är hon 20 år. Ja, det får hon göra. Sen så har vi också svartvita skydd. Kanske inte sådär himla smidigt med vita, men faktiskt väldigt enkla att tvätta av de här skydden. Så det är ingen fara på taket. Sist ut ett par skydd från Katago, och det är ju samma som de svarta vardagsskydden jag har. Använder väl de här om jag känner för att ha skydd på framridning och sådär. Så de är kanske lite mer slit och släng skydd eller vad man ska säga. Men tycker de är väldigt bra. Och då är det dags för oss att visa våra barfota boots, som vi ju rider med ibland. Typ om vi rider ut och det är halkigt ute, för då kan man brodda dem. Eller om vi rider ut och det är dåligt underlag på vägarna helt enkelt. Och Tago Fokus, de har den här modellen ifrån Equine Fusion. Och den heter Active. Och det är en ganska ny modell som vi är väldigt, väldigt nöjda med. För det här skulle jag säga är de bootsen som är smidigast att sätta på. Och det här är då Boppens boots, och han har en modell som heter All Terrain Ultra. Och det är då en blandning av Equine Fusions modeller All Terrain och Ultra. Och det som är bra med den är att den har själva All Terrain-sulan som är tjockare och passar väldigt bra till just utritter. Men sen så har den också det här snöret eller bandet som man ser, och det är då till för att hålla bootsen bättre på plats, för Boppen han går så här. Ja, han skruvar sina bakben väldigt mycket, så de är toppen för honom. Vi måste bara avsluta med att jämföra Tages och Boppens skor. Alltså nu ser det inte så himla stor skillnad ut på kameran, men det är ju... Tage har 13 och Boppen har 16. Jo. Och nu till våra grimmor, och det här är ju hästarnas liksom vardagsgrimmor som de har in och ut från hagen. Och längst till vänster så har vi Fokusgrimma. Det är egentligen ingen skillnad på den och den, bara att den är i storlek X full så den passar Boppen, och den är i storlek full så den passar Fokus. Sen har vi Bellas grimma. Ja just det, ja, de är från GK, glömde jag säga. Bellas grimma är från Hansbo, va? Nej, Globus är den från. Och den köpte du på Falsterbo samma år som du köpte henne. Ja. Och Tage har en eskadrongrimma som var tänkt till Fokus, men den passar inte honom, så då får lillebrorsan Tage ärva den. Och då är det då dags för hästarnas lädergrimmor som de har när de åker i transporten. Vi har två stycken bruna och två stycken svarta. Och egentligen så kan jag inte minnas att någon av dem är från något speciellt fancy märke. Utan det är bara praktiskt helt enkelt. Ja, och Tages grimma, den här är så gammal. Jag tror vi köpte den 2008. Det står Katago här, även om kameran är helt okapabel till att fokusera när man vill det. Den här är jättegammal och i storlek kobb. Och ringen här under har typ gått sönder. Ni ser att den är en liten glipa där. Så det är nog dags för Tag att få en ny grimma. Jag tror det kan bli ett av GHS inköp. Boppen har en från GKs, vet jag. I storlek X full. Och den här är, fun fact, typ för stor för honom. Vilken häst kan det då passa, undrar jag. Fokus har en från Höx, CH Collection, jättefin modell på grimma tycker jag. Nu har jag tagit haft den, så jag har spänt in den lite till honom. Och Bella vet vi inte, för vi fick med den när vi köpte henne. Ja, och då ska vi ta och visa våra stövlar. Och ni som har hängt med, ni vet ju att jag avgudade mina gamla svarta Mountain Horse som var så trasiga att de nästan trillade av foten på mig. Men nu har jag äntligen ridit in mig i mina nya Mountain Horse stövlar. Jag får säga att jag gillar dem väldigt, väldigt mycket. Och det är av modellen Sovereign High Rider, va Anna? Mm, det är det. Och de är i Lux-modellen. Mm. Nej, det är de inte alls det. Nej, jag tror inte det. Du har vanliga modellen. Jag skojar bara. Modellen. Men jag gillar dem i alla fall. De här är mörkbruna. Vi har de här i vår shop fast i svart och brunt. Så vi har inte just den här färgen. Men de finns ju två andra väldigt fina färger också. Lite sketna som vi ser. Det blir ju så nu när vädret är som det är.
Det enda negativa med dem för min del är att de är ganska smala i foten. Jag har lite mer bredare fötter. Så mina tår kommer liksom inte hela vägen fram på stövlarna. Men jag känner att det gör inte så mycket. Först ut bland mina stövlar, jag har kommit på att jag är lite stövelgalen. Faktiskt, det är ju inte så himla bra. Men det här är mina hoppstövlar. De är också i Sovereign High Rider, kommer vi fram till, va? Mm. Men det här är Lux-modellen och enda skillnaden från Emmas stövel är att det är sånt här fint lackat ormskinn. Mina ganska smutsiga dressyrstövlar, de kommer från De Niro. Gillar dem väldigt mycket. Bara vanliga svarta dressyrstövlar. Och jag kan säga att jag tyckte att det var en himla skillnad från att ha ridit i hoppstövlar till att gå till dressyrstövlar när jag började träna med det. Men alltså, jag tycker det är så himla bra när man sitter i traven och får lite mer stöd, för de är ju lite hårdare i skaftet. Sen har jag ett par mörkbruna vinterstövlar också från De Niro. Och de har liksom får fluff hela vägen. Tyvärr är de lite för trånga för mig, för att det lyckades bli fel storlek. Alltså det här är ganska lustigt, för jag har storlek XXL i, ja, det är väl så här normal höga. De här är extra höga i storlek XL och dessutom vinterfodrade. Vilket ju innebär att fårskinnet tar ju lite plats liksom i stöveln innan de suttit helt på plats. Vi har börjat att lästa ut dem lite grann. Mamma lämnade in dem på en lokal skomakarfirma eller vad man ska säga. Men det skulle nog behöva lite till, för att det tar ju som sagt lite plats det här fluffet. Så än så länge så använder inte jag de här tyvärr alldeles för lite. Sen så har jag också ett par vinterstövlar från Brogini. Tycker de här är ändå ganska så bra. De börjar bli lite sletna nu, för jag har haft dem i några år. Så här nere där man liksom ska komma i själva foten, så kan det typ fodret vika in sig lite, vilket är störande. Men det hjälper med ett skohorn när man ska ta på sig dem. Men tycker ändå de är helt ok. Tyvärr kanske inte helt anpassade för oss med större vader. För att det här kardborren räcker ju liksom inte hela vägen. Och sätter jag mig ner så går stövlarna upp. Ja, och det här är de enda stövlarna som jag har då utöver mina. Ja, Anna har också likadana. Utöver mina nya Mountain Horse-stövlar då. Det är ju lite skillnad på vem som gillar att köpa stövlar och inte, som ni säkert märker. Men de här är skitbra, man håller sig så varm om fötterna på vintern. De är från Equipage, så jag rider faktiskt en hel del i de här också. Yes, då är det då dags för oss att visa våra hjälmar. Och jag har 4 stycken hjälmar. Anna kallar mig för hjälmgalen, men han var, det är inte jag som har 4 stycken stövlar. Som säkert allt pris gick på mycket mer än de här. Men i alla fall, den här hjälmen, den köpte jag lite spontant när vi var på GKs. För att jag tyckte att den var fin. Och jag tycker att den är både fin och skön. Men grejen att jag använder den typ aldrig nästan. Nej, egentligen så borde vi ju typ sälja av den. För ja, du använder den lite för sällan för att det ska vara, ja, motiverat att ha kvar den. Ja, men exakt. Och det här är då min nyaste hjälm. Den är ifrån QHP som jag köpte på vår shop. Och den gillar jag mycket. Den har väldigt fina detaljer där uppe på huvudet. Som ni ser, lite så här blomster, nästan lite spetsaktigt. Lite, jag skulle inte säga att den är sammet, men den har någon sorts lite så här matt, sammetsaktig yta. Passar runda huvuden bra, jag har runt huvud. Så den gillar jag, har använt en del på tävling och träning, men eftersom jag tycker att den är fin så vill jag inte använda den för mycket heller. Sen har vi här vår GoPro-hjälm, och det här är då en 1K som jag köpte för, ja, några år sedan. Den har ingen VG1-märkning, så jag kan inte tävla i den. Det var ju lite dumt. Ja. Jag köpte ju den typ säkert något år innan den försvann. Ja, jag tror, eller innan det var krav på VG1-märkning. Sen här har vi då min älskade älskling som har hängt med i väldigt, väldigt många år. Den är egentligen svart, men just nu ser den brun ut. Ja, brungrå typ. Ja, så ni kan ju säkert förstå hur mycket jag har använt den. Det här är då en givhjälm, och det är världens skönaste hjälmar. Vi är så ledsna över att de inte säljs längre, för de passar så bra på alla huvuden eftersom det är lite, alltså de formar ju sig efter varje huvud, så det är inte så att de passar bara oval huvud eller bara runda huvud, utan de formar till sig. Och jag kommer bli så ledsen att jag inte kommer kunna ha my baby anymore. Men Charles Owen säljer fortfarande, vet du. Gör de det? Ja. Mm. Jaha, så du klagar på mig för att jag har 4 hjälmar, men du har 3, det är bara en mindre, Anna. Ja. Nej, jag skojar. Nej, men det är väl ingen fara, antar jag. Men om vi börjar här längst till höger, så är det också en älskad Charles Owen, John Whittaker heter de ju. Och jag vet att första hjälmen köpte jag typ så här 2008. Och har älskat hjälmen sedan dess. Som sagt, den passar verkligen alla huvudformer.
Men den här köpte vi ju senare än så. Men den sjunger lite på sista versen nu. I mitten här har vi en Sam Shield som jag köpte begagnat på Hästnet. Och alltså tycker egentligen att den är fin och sådär, inga problem med utseendet, men jag trivs inte helt i den. Så att tanken är faktiskt att jag ska byta ut den också så småningom. Men Ninon Keyhjälm är mitt senaste inköp, eller ja, jag fick den i julklapp av mamma och pappa. Älskar hjälmen, tycker den är skitsnygg. Valde att ha en med lite bredare skärm för jag har tänkt att varför inte. Och den har också glittertopp som ni kanske ser här. Och den är helt i matt sånt här plastskal eller vad ska jag säga. Och med liners, det är ju de båda här två. Så att det går ju att ta ut och tvätta, vilket är kanonbra. Nu har vi kommit in till källaren och det sista som vi ska visa idag, Anna. Det har vi, och ni ser att det ligger lite tecken och grejer i bakgrunden. Men det tänker jag att det besparar vi er på, för det är inte så intressant, tycker inte jag i alla fall. Men vi ska visa pannbanden i alla fall. Och här är det, alltså de är ju lite formade efter hästen. Så jag ber om ursäkt att det kanske inte är så lätt att visa. Men här är det pannbandet som Eva pratade om som är orange med strassdelar. Har tyvärr tappat någon, men det spelar ingen större roll. Här är det som jag pratade om, som jag inhandlat nyligen med ett sånt här snabbknäppe. Insåg nu att tyvärr är det här alldeles för brett för att få plats med käkremmen, så det förlorar ju hela sin funktion. Så det här kommer jag nog antagligen att sälja ganska snart. Sen så har vi de här från Kyro, är likadana fast ett i svart och ett i brunt. De här är så fina och väldigt annorlunda men stilrena med så här jättestora stenar på. Och de glittrar hur fint som helst. Här har vi en ut från Kyro. Det är brunt i grunden med rosa pärlor och lite stenar och grejer. Så fint och matchar väldigt fint till PS-schabraket. Här har vi ett som också är från Kyro. Ni hör ju, vi gillar verkligen Kyros pannband. Och det här är med bara ja, med stora silverstenar med lite mindre runt omkring. Här har vi ett som ligger upp och ner på. Vet faktiskt inte riktigt vart det här är ifrån om jag ska vara helt ärlig. Men det är bara ett vanligt strasspannband med små silvriga stenar. Fint och enkelt. Här har vi ett... Eller vänta, hur ska det här vara? Jo, det kanske ska vara så. Mm. Guldpannband med lite större Swarovski-stenar. Och såna här var vi ju galna i förr. Ja, så vi hade så många Swarovski-pannband för det, i alla möjliga färgkombinationer. Gud, ja. Och sist ut så har vi ett från Divorce Your Horse. Eller D-U-H som det nu heter, tror jag. Brunt med lite krossade stenar och en stor... ja, vad ska man kalla det? Ja, men ja. Det ser nästan lite ut som ett diadem. Ja, men lite så. Ja, men då har vi ju filmat all vår, eller inte riktigt all vår utrustning, men den utrustning som vi använder när vi rider hästarna. Och jag tycker faktiskt att vi är ganska bra på att inte köpa så mycket grejer längre. Nej, alltså det är klart att man ibland blir sugen på att byta ut saker och ting. Men vi har blivit ganska bra på att så här, ja men köper vi ett nytt schabrak då ska inte ut och lite sådär. Så att man inte bara samlar på sig en massa grejer. För jag har aldrig riktigt, eller jo okej okay, jag har varit där själv. Men just nu så förstår jag inte riktigt grejen med att ha 5 miljarder saker av typ allt. Nej, vi var ju mycket mer sådana när vi var yngre. Att vi ville ha, alltså vi hade väl typ 50 schabrak eller något sånt där. Och nu har vi insett att det är inte nödvändigt för vi använder inte så pass många olika grejer. Och sen så har vi börjat shoppa en del begagnat också. Mm. Eller det har vi visserligen alltid gjort. Men nu det senaste, och det sparar man ju både pengar på och sparar på miljön helt enkelt. Precis. Men hoppas att ni tyckte det var roligt att se vad vi använde till våra små pollar. Och ni får gärna kommentera om ni vill ha någon annan sorts utrustningsvideo, för det kan vi såklart lösa i så fall. Mm. Och glöm inte bort att prenumerera på kanalen och spana in vår senaste video om ni har missat den. Och sen så syns vi igen i nästa video. Det gör vi! Hejdå!